via kommunpolitiken får man liksom en, man får insikt i hur samhället fungerar och hur samhället kan förändras. Men det ger ju även liksom en form av mening i livet som är bortom liksom en individuell mening. Jag heter Joel Gordon Hultsjö och jag är studieorganisatör på Vänsterpartiet i Uppsala. Jag har alltid känt att man har ett ansvar som människa att liksom försöka förändra samhället till någonting bättre. Partipolitik är ju inte så stort för ungdomar idag. Det är ju, ungdomar är väldigt politiskt engagerade. Men jag tror också att partierna där har ett ansvar att liksom lösa upp gamla traditioner och att vara lite mer öppna för nya idéer. För att få en levande rörelse så måste man också ha saker som återkommer, som händer hela tiden. Och då tror jag studier är, för mig är väldigt viktigt. För kunskap har vi ju väldigt mycket av idag. Och då tror jag att folkbildningens roll är inte så mycket att distribuera kunskap som det var förut, utan snarare att samlas kring den här kunskapen och prata om den. Under den här våren har ju corona varit väldigt liksom, påverkat Vänsterpartiets aktiviteter väldigt mycket. Liksom. Sen så blev det att vi fick gå över till digitala möten. Och jag tror att det har både haft sina för- och nackdelar för rörelsen. Före corona så exkluderade man en generation som föredrog digitala möten. Och då liksom premierade då kanske ibland de som var äldre som inte tyckte om det digitala alltid. Nu tror jag du får stänga av micken här. Jag tror din katt så låter i bakgrunden. Nu blir det ju tvärtom under corona. Det bästa skulle ju vara att man hittar ett sammanhang mitt emellan. Och det är ju det jag skulle vilja arbeta för när vi kan ha medlemsmöten igen. För då måste man ju få lärdomar från det här. Att man kan ha medlemsmöten, man kan ha bildning som både streamas och är fysiskt. Som ett sätt att tillgängliggöra det för alla helt enkelt.